Goddagens, Niklas säger han. Välkomna till ett nytt avsnitt från vår server. Nu ska vi säga här, Jack Bengan, han har sagt till mig att komma hit och titta på hans hiss här, om man skulle stå här mitt emellan tydligen. Och så ska man trycka på den där och så kommer man upp. Ja, titta, det funkar det. Man kan väl säga som så att det gör den inte varje gång. Jag har provat in innan och fastnat halvvägs. Så att, men det var ju kul att det funkade. Det var ett litet kul projekt han har pysslat med där. Ska bara skriva, yes. Nu ska vi se här, vad höll han med på mig? Det var faktiskt hans pappa som höll på här borta. Jag pratade med hans pappa här sent igår kväll faktiskt. Det är inte helt enkelt det här med såna här redstone-lampor när man ska få strömmen in i dem och det ska lysa snyggt och så vidare, va? Men vi höll på att experimentera då och kom till slut fram till om man vill ha fyra tända här, va? Så finns det då möjlighet att om man kan sätta en redstone-torch under här, en redstone-fackla under här, så kommer den faktiskt att lysa upp två stycken. Jag kan visa det genom att faktiskt ta bort den där. Så hjälpte inte det naturligtvis, att det måste jag sådär. Det är lite inte så genomtänkt där. Det är viktigt vad som helst. Och sen att i och med att man den här redstone-facklan då, den ger ju kraft in till det här blocket och så lyser den. Men det är även så att det blir sekundär kraft också. Ni vet att när man skickar en signal in i ett block så blir det en sekundär källa på andra sidan som man kan plocka ut också. Det gör att den andra lyser också. Sedan så man då plockar bort det var inte så jag skulle göra då kanske. Nu tar vi den så. Och så ska vi se. Och så samma gäller när man om man nu gör rätt då, det vill säga. Om man kommer uppifrån då, så kommer här nu redstone som är aktiv uppifrån, och så trycker den ner strömmen då så att säga i redstone-lampan som är precis under. Men och sen så blir det då dessutom en sekundär källa precis under, va? Så att man behöver, det här med sekundär, det är ju att man behöver liksom ta redstone krämen behöver så att det inte går rakt in i, utan det är mer att den här detekterar att det finns en signal in, va? Det är precis som, nu ska vi säga, jag har ingen repeater på mig. Repeater fungerar ju så också, va? Så att det där är lite lurigt då, va? Men det, när man ska då tända såna här lite mer kluriga konstruktioner så kan det vara bra att veta det där, va? Fast det är himla svårt det där. Jag och Linus, vi har försökt med såna här redstone-lampor, så vi har försökt skriva både Niklas och Linus där, va? Och försöka få de bokstäverna att blinka och sådär. Vi har lyckats få det att funka, va? Men det blir ingen snygg baksida på dem, vi säger som så, va? Det blir bara att få lite virrevarr av massa redstone på andra sidan. Yes. Men i vilket fall som helst, jag tänkte ta lite redstone-avsnitt här så småningom. Så att berätta gärna vad ni vill veta om redstone, så ska vi se vad jag kan åstadkomma där. Jag vet att jag har ju fått rätt mycket nya tittare sedan jag gjorde redstone-avsnitt senast. Så att, ska jag skriva sol här faktiskt så får lite ljusare. Så att jag kanske ska börja från grunden och ta en liten nybörjarkurs först innan vi ger oss på några svårare saker. Nu ska vi se här. Nu ska vi bort nästan till spawn faktiskt. Här har vi Linus som springer omkring för övrigt. Jo, vad är detta för någonting? Är det någon som har byggt en kyrka här? Så att nu får vi gå in här. Gjort det fint med bänkar och grejer här. Och går upp i predikstolen också. Ja, fint gjort här nu inför julen. Har han en liten
kyrka här. Det var ju väldigt var mycket folk. Det blev inloggat här helt plötsligt. Jag är nästan alltid dött faktiskt på den här servern annars. Jag har gjort till och med en begravningsplats här. Eller kyrkogård där, va? Så det behöver vi inte gå in och titta på. Men de får ju gärna sätta lite blommor där. Så det ser lite trevligare ut. Nu ska vi se här. Var det någonting mer där borta? Jag skulle visa hos Jack Bengen. Vi får ta och kasta. Jaha. Det var någon som ställde sig i vägen. När jag skulle kasta en ändapål. Och det blev ju aldrig bra. Så. Så att här har vi ett av Jack Bengans hus faktiskt. Nu ska vi se här. Ska vi ta en liten Jakobs sandslott. Ta en liten titt här inne i hans lya. Mitt gamla hus säger han. Ja, okej. Så stavar man gamla med ett M. Men däremot ursäkta, nu ska vi säga. När man skriver gamla så stavar man det med ett M. Ja. Och men om man skriver gammal så stavar man det med två M. Och då helt enkelt att göra med att när ett L kommer efter M så blir det ingen dubbelstavning. Och det här var någonting nytt han byggde. Ja, det har ni sett nu. Så att nu springer vi vidare. Och det här är alltså på den avancerade servern för er som då eventuellt inte känner igen er här. Det är inte alla som har tillgång till den här servern då. Nu ska vi se. Nu är det dags att ta ut tid med nya projekt här. Nu ska vi se här. Kommer man ju knappt fram här. Vad ska jag nu? Jag är helt förvirrad själv också. Ja, men... Där borta känner jag igen mig. Så kastar vi en ändapål. Och så kommer vi upp i träd. Och så kommer vi in här. I min fin ingång. Det som jag ska göra nu är inte att lyssna på zombisar även om det finns sådana att lyssna på här. Utan jag ska bege mig till det end. Det är dags att bygga en Enderman farm. Och jag har kollat på Doc M's video här nu ett par gånger och jag tycker att hans lösningar, jag passar på att visa upp mitt fina bryggerier här också samtidigt som jag pratar. Jag har tittat på hans film här ett par gånger och jag tycker han gör det väldigt, väldigt avancerat där. Riktigt klurig konstruktion gör han. Samtidigt som han har gjort en rätt så cool lösning. Han har ju byggt en sån här häxfarm nu också som är ohyggligt komplicerat att göra. För att det är så litet utrymme som häxorna kan födas på. Men i vilket fall som helst, där har han använt en annan konstruktion för att fånga upp häxorna och så. Och den konstruktionen tänkte jag faktiskt använda för endermännen också. Och så att nu är det dags att bege sig till The End. Och jag kommer tillbaka när jag är på G in där för att ta en liten stund och göra sig i ordning. Så jag är strax tillbaka. Sådär, då är jag tillbaka. Och då hoppar vi in till The End. Nu ska vi se här. Där hade vi trappan upp. Och det första vi ska göra här nu är faktiskt att ställa upp en endokäst. Det finns en endokäst här någonstans men den står inte här precis vid när man kommer in. Så vi får ta och ställa upp en. Och sedan så måste jag ställa upp en vanlig kista också. För att nu kommer det vara farligt byggande här. Och nu kommer man att trilla ner och dö. Mer än en gång. Ska vi se här, ska facklorna få dela ut till grabbarna här också. Och så att nu är det, där tar vi slänga bort så. Ska vi se här, så. Så att nu så är det inte, det är inte långt av för mycket på sig här nu. Så då ska vi se här. Hitåt tror jag det vi ska. Åh, oh, det var tusen. Kanske skulle haft en bättre hacka med mig i alla fall. Men kära tid. Ska vi se här. Jo, när man bygger en Enderman-farm här nu så ska man inte göra det här uppe på den här ön som finns där så att säga. Utan man ska
Jag hoppas faktiskt att det går åt rätt håll nu alltså. Får upp och ta en titt. Jo, oh, ditåt. Du ska ju gå ut där i tumma intet. Och bygga en lång bro. Som kommer att, nu ska vi säga här, jag skulle ju dela ut facklarna här till grabbarna. Var är Emil någonstans nu? Så, Emil är första fackeluppsättare. Ja, då får du se till så du får tillbaka dem. Sådär. Så att nu gör jag en lång gångbana här. Och det här ska vara ungefär 150-200 steg ut från den här ön. Den är ju bättre att göra 200 än 150. Nu måste Emil gå och sätta facklor här med 5 stegs mellanrum eller någonting sånt. Så att vi inte får massa endomän som föds här ute. Och sedan så måste man dessutom sätta upp en liten reling då så att säga på sidan här som man inte trillar ner. Men kära tid vad jag sätter block fel här. Sådär. Man ska faktiskt sätta tak på här sen så småningom också va? Så att man kan gå säkert för endomänen. Här kommer han, den grabben med en TNT. Tycker inte om att han gör. Vad är det för dumheter? Om man springer omkring med en TNT i handen så gör man fel. Nu ska vi säga här. Alltså nu gäller det att bygga. Ja, det är tumma intet där va. Det är verkligen ingenting där borta. Och det är fördel när man bygger en sån här uppfödare för monster då. Att det inte finns någonting i omgivningen här. För att då kommer monstren att när vi kommer längre bort här. Så alla monster som föds, de kommer födas precis där vi vill. Och dessutom kommer de att väl många till sitt antal. Jaha, nu var det slut på dem också. Nu måste jag gå tillbaka. Nu ska vi se här, var det någon som fick en arbetsbänk med sig egentligen? Nu inser jag ett litet problem och jag fick ingen arbetsbänk med mig. Nu ska vi se här om grabbarna lyckas plocka fram så vi kan få en arbetsbänk. Fullständigt kaos här som vanligt. Okej. Okay. Vad bra. Nu har vi 2 stycken. Vi gör så här. Så. Så ska vi se här. Så ska vi sätta, kan vi sätta tak här också. Fördelen då med att man sätter såna här havslabs. Ja men lägg av va. Fördelen när man sätter såna här havslabs är att det föds inga monster på havslabs. Ja men herregud vad vi står i vägen här. Så att nu ska vi se här, nu blir 2,5 tök här. Jag hoppas att inte endomänen kommer under där. Ska vi se här. Så att det innebär i alla fall att när man bygger med sådana havslabs så kommer endomänen kan inte födas på den där relingen där va? Och den kan inte födas där uppe. Han som står där uppe och hoppar nu och är galen på någon av grabbarna här. Han kom där bort ifrån. Han har teleporterat sig hit va? Och lite smacka. Så, där trillade Linus ner och dog. Vi fick en tag i hans saker. Nej, det är farligt ställe det här och vistas på onekligen. Nu sitter Linus och säger att det är dåligt med havslabs här. Nej, det är jättebra med havslabs. Ja, förutom att det är två saker som är under.
Ja, det här är alltså, det här är överkurs då, va? Det här är ingenting som vem som helst ska ge sig på med andra ord. Att bygga med sånt här. Jo, men fördelen med att man bygger med havslabs, det är för att alltså ändamän inte kan födas på dem då, va? Och det är ju en förutsättning då, va? För att vi vill inte ha då att de ska födas ute på den här bron som man kan gå på. För att dels så kommer de inte födas så bra då borta där vi vill att de ska födas, och dels så kommer det då vara farligt när vi går här fram och tillbaka till uppfödaren. Nu ska vi se. Men det känns som det var inte helt lätt att bygga när det är fullt med grabbar i vägen här. Det var ju helt tusan rent vad de skulle komma att vara i vägen. Så att jag tror jag ska ta och bygga ut de här nästan 200 stegen här, och sen så kommer jag tillbaka igen helt enkelt när den här bron är färdig så pass långt. Sådär ja, nu har vi byggt en hyggligt lång bro här. Men saken var den att mina block tog faktiskt slut här. Nu har jag inte fler block, så nu måste jag faktiskt tillbaka till min hemmabas och hämta mer material att bygga med. Det var ju helt tokigt vad mycket material det går ut för att bygga detta. Men saken är den, alltså anledningen här, Emil undrade här precis flera gånger, varför bygger vi så himla långt bort för? Jo, alltså, saken är den att ni ser här nu att nu befinner vi oss rätt så nära den här ön, va? Och kolla vad det kryllar av ändamän. Det är helt makalöst. Om vi tar upp den här så ser vi att det finns alltså 100 eller 95 stycken ändamän där borta. Det är helt tokigt mycket. Saken är den då att när de ber på den där ön då, va, så är det inte så lätt att slakta dem och få XP och enderpärlor, va. Utan saken är den att vi vill att istället för att de där 100, nästan 100 endermännen föds där, så vill vi alltså att de ska födas där långt, långt borta på en kontrollerad yta där vi helt enkelt kan knuffa ihop dem och slå ihjäl dem på ett effektivt sätt. Och om man tittar då på Doc Jems film, det tycker jag ni ska ta och göra, även om ni kanske inte förstår allt vad han säger där, va, så saken är den att den blir otroligt effektiv. Det här är alltså den mest effektiva uppfödaren man kan göra i Minecraft just nu. Den konstruktion som Doc Jem har gjort, där slaktar han och kommer upp i 30 poäng. Det tar under en minut för honom att komma upp i 30 poäng. Och då inser ni att det är rätt mycket värt, va? Om det tar ett par minuter att ta sig ut det där ute, långt ute till en konstruktion. Och sen så kan man då, så ska man ha förbättringsbord och sådana grejer där borta naturligtvis också, va? Men saken är den att då kan man förbättra med 30 poäng gång på gång. Det tar alltså bara en minut att komma upp i de där 30 poängen. Och då kan man liksom komma hit och förbättra 10 saker på 30 poäng utan problem, va? Så nu ska vi titta här. Jag hade absolut ingenting kvar av intresse här, va? Jag tar ett svärd på mig och brandskyddsdryck. Sen så bara... Sådär. Så ska vi se. Ja, nu ska vi tillbaka ju. Det kan bli spännande nu när grabbarna har stått och stirrat upp. Är du beredd nu, Emil? Följ mig. Nu har de stått och stirrat upp alla ändamännen här. Här ser ni förresten, här finns en sån här fattigmans endomandödare där som jag visade för avsnittet, va. Så, och här har vi portalen ut. Så, och så hamnar vi på sängen här som jag hade sovit på precis innan vi hoppade in där tidigare, va. Så, ojsan. Brandskyddsdryck. Säkra lite. Och Emil hade naturligtvis ingen brandskyddsdryck nu. Så, då får han klara sig utan brandskyddsdryck, Emil här. Men rätt så säker den här vägen att springa. Vart tog han vägen nu? Hallå, Emil!
Okej. Okay. Ja, i vilket fall. Det här kommer ju ta en evig tid. Men i vilket fall. Tillbaka till Doc Jems filmen. Jo, jag tycker ni ska titta på den. Den är... det är rätt intressant att se hur han bygger. Men saken är den att jag kommer alltså bygga en annan konstruktion än vad jag har gjort. Som är lite enklare att bygga, tror jag i alla fall. För att jag tycker hans... jag tycker hans konstruktion är lite för omständig. Nu står Linus och leker med ett videoskeleton där borta tydligen. Då får han göra bäst han vill. Och han har inget svärd heller tydligen. Nej, så kan det vara. Nu kommer vi tillbaka här. Jo, så att jag tänker göra en konstruktion som jag hoppas är lättare att bygga då helt enkelt än vad han säger. Så att jag återkommer med dig i nästa film helt enkelt, för det kommer ju ta ett tag att bygga helt enkelt. Så att men nu är det igång i alla fall. Nu så ska det byggas här. Och ska vi säga här, det finns grillad sten här nu va? Så att det ska nytt byggmaterial här att fortsätta bygget med helt enkelt. Så ska vi se hur mycket det blir. Ja, det blir lagom att springa tillbaka nästan med en gång faktiskt. Så där ja. Men det blir allt för idag. Vi säger så. Ha det bra allihopa. Tack för att ni tittade. Hej då.